Då ska vi titta igenom en bok som heter Inspirerande målande. Det är bild på båda sidor i den här boken. Jag lägger den så kanske så ni ser bättre. Och en salig blandning av djur och mönster och natur och pilligt och lite större. Mestadels pilligt har jag för mig. Vi får se. Oj, där fick jag flera bilder. Det var nog den fulaste giraffen jag har sett någon gång, tror jag. Den var fin. Den fisken var ju fantastiskt fin. Åh gud, vilken söt kotte! Jesus! Om de andra var den fulaste giraffen jag har sett så var nog det den sötaste igelkotte jag har sett. Vilken fin kossa. Åh, vilken söt gris. Herregud. Åh, katten var fin med. Jag blev lite kär i något. De här bilderna tyckte jag var fula med två. Inte riktigt min grej heller. Oj, vi får göra så här. Den var fin sjöhästen, visst var den? Som om ni skulle kunna svara. Ni får väl svara i kommentarerna. Ja, det var den. Eller nej, det var den inte alls, fast det var den ju. Åh, oh, den var fin papegojan där. Nästan en exakt en sån ödla hade jag tatuerat mitt ben för. Innan jag gjorde en annan tatuering över den för att den var så ful. Sista sidan. Japp. Där har ni den. Inspirerande målande. Chilivippen på er.